Vi börjar som vanligt med diverse valärenden. Det gör vi varje gång och det tyder väl på att vi har en viss omsättning av våra förtroendevalda. På gott och på ont. Sen hade vi tre, kan man säga, stora beslutsärenden. Och den första, det var Gurkstaden, det här berömda Blue Moon Bar och den affären som Mimer ska göra. 40 miljoner. Där hade vi en lång debatt, eller lång, det var en timme, så det var inte så långt för att vara Västerås kommunfullmäktige. Sen hade vi en lika lång debatt om ridhuset. Och det tredje beslutsärendet som också tog en timme, det var parkeringsbolaget. Och inget av de tre besluten blev total enighet i, utan det fanns politiska partier som tyckte tvärtom när det gällde de tre besluten. Men det blev majoritetsbeslut i alla tre. Så var det. Och inget besök av revisionen hade vi. De står som en ständig punkt på vår dagordning, men de hade ingenting som de ville berätta för oss på det här fullmäktige.